välkomna till Flator eftersnack 10. Välkommen igen, Maria. Tack. Nu är det så att Charlotte är bortrest den här veckan. Och vår surprisegäst fick jobba över. Så då får jag hoppa in som liten sidekick igen. Gud vad kul. Tillsammans med Jenny. Jag har en fråga till Emma och Jenny. Tycker du att det är lättare att vara bisexuell i en storstad än i landsbygden? Jag tycker det är jättemycket enklare att vara öppen i Stockholm. Eller Göteborg också för den delen. För det vet alla vad man menar. Det är mer vanligt. Folk ser homopar överallt. Man vet mer liksom här. Ja, men det känns ju som det när jag har varit i småstäder och sånt. Det är mycket mindre, alltså det är nog snarare det att du inte har sett homosexuella förut. Och då är det något främmande, och främmande är läskigt i de flesta ögon. Okunskapen är det. Definitivt. Och sen så ska vi se, har du känt några svårigheter att bli accepterad av HBTQ-kretsar i Stockholm för att du är bisexuell? Nej, jag har aldrig känt att jag har inte blivit accepterad. Men jag kan tänka mig, jag har hört om bifobi eller vad man säger. Liksom det som jag kallar det är homofobin inom homosexuella mot bisexuella. Ja. Och det kan vara för jävligt. Jag hade, jag ska inte nämna någon annan person som jag träffade, som jag frågade så här, om jag var bisexuell skulle kunna dejta mig. Och hon sa direkt bara, nej tyvärr. Men jag bara, även om du skulle gilla mig jättemycket skulle du inte kunna dejta mig. Jag bara, nej jag skulle inte det. Jag bara, varför? För att, och då är det liksom svaret att för att du skulle kunna gå tillbaka till en kille när som helst. Mm. Och det är liksom, om man talar för bisexuella, men vad fan, jag är med dig. Precis, man blir ju verkligen kär i den personen. Ja, det är liksom, men jag förstår ju liksom det här, om jag skulle dejta en bisexuell tjej, sure, jag skulle vara orolig att hon skulle gå tillbaka till killar, men då är det inte heller rätt relation. Nej. För att då vet jag inte om hon älskar mig nog mycket. Det som jag tror är en avundsjuka ligger, rädslan ligger, det är att i och med att jag aldrig kommer kunna ge min tjej ett biologiskt barn, inte i dagens samhälle i alla fall, jag hoppas det utvecklas, men i och med att jag aldrig kommer kunna ge ett biologiskt barn, så finns det en slags kraft där som är väldigt jobbig att hantera. Och jag tror det är den som många känner, varför det kan finnas en homofobi mot bisexuella. För att bisexuella har ju dubbel upptagningsförmåga. Ja, ni kan ju för fasen dejta vem som helst. Ja. Så är det verkligen. Ska vi se, hur träffades du och Frasse? Alltså jag och Frasse. Ja, vi träffades i april 2012 på en hemmafest som jag var på då. Hos en gemensam kompis, Desi heter hon, eller Desiree. Hon är såhär matchmaker. Ja, det är hon definitivt. Hon parar ihop alla själva och singel, vad jag vet än så länge. Nora skriver, den här serien är anledningen till att jag vågat komma ut som gay. Fy fan vad roligt att höra, Nora. Jättebra. Skitbra jobbat, verkligen. Större delen av min släkt stängde dock ut mig. Tyvärr, men så kan det ju vara. Tänkte bara fråga, tyckte ni det var svårare att komma ut för släkt än för era vänner eller vice versa? Ha det bra, kram Nora. Jag ser det var jobbigast för släkten. Ja, släkten definitivt. För att vänner kommer och går, men en släkt kommer ju alltid vara det. Det är ju alltså du kommer alltid, eller adoptera. Ja. Liksom det är din släkt, det är det absolut jobbigaste. Jag var skitledsen att din släkt stängde ut dig. Jag vet inget, nej, liksom det är ju helt sjukt. Alltså att när släkt stänger ut, det är liksom bara så här, då är det inte familj. Nej, det. Men det som jag känner är också att, jag vet inte om din situation Nora, men just med din släkt är att det som jag sa till mina föräldrar när jag kom ut var att jag förstår om ni har en komma ut period nu och att den kommer ta tid, för det tog tid för mig att acceptera det här. Och då fick vi en öppen konversation. Så att jag förstår ju att folk är bara, men de ska bara acceptera mig. Ja, absolut, det ska de. Men det kan också vara en bra idé att säga, jag förstår att ni har problem med det här nu. Att det kommer att komma ut. För att tänk hur lång tid det tog för oss att komma ut. Att inse det själva. Tänk att ens föräldrar måste gå igenom samma process. Det är ju så. Det är ju så. Så att ge inte upp hoppet på släkten. Nej. Skulle jag säga. De kan komma runt liksom och börja förstå det här. Men det kan ta en jävligt lång tid. Det här är till alla tjejerna. Men i och med att det bara är Jenny här, så är det bara hon som får svara på det. Är ni kvar i samma förhållanden eller har ni blivit singlar? Jag är kvar i samma förhållande. Yes. Så det var det. Det var det. Och Charlotte kan nog säga, hon är kvar med Mirella. Nej men serien, ska vi diskutera lite så här runt omkring serien? Det här, liksom, vad tyckte du var det roligaste inspelningstillfället? Gud vad svårt, alltså. Shit. Jag på kryssning så stod jag och fixade mig så här, speglade mig i min klädning som går liksom änglavinga så där. och då sa Francis så här, det ser ut som en ängel, och då sa jag, håll käften. Och där vi garvat åt hela sommaren. Ja, hela sommaren. Alltså vi på kontoret alltså. Så att jag garvade ihjäl åt det också. Och alla tycker det är skitkul. Ja, det är något, det är bara någonting med din röst bara. Du syns med det inget. Håll käften! Sen jag tyckte det var roligt också, det var att det faktiskt blev av att ni teamet följde med till Arvika. Det var jätteviktigt, det var stort och det kändes bra att mamma fick verkligen också prata ut sådär.
ditt roligaste moment? Alltså det roligaste som vi hade, som jag tycker vi hade i teamet, vi hade väldigt mycket sånt här behind the scenes som inte kommer med i serien men som var jävligt roligt. När ni förlovar er, ja, då visste ju inte, jag träffade ju dig på ditt jobb lite snabbt. Ja. Och precis när jag ska gå så jag säger hej då, bara, men jag ska dra liksom. Så ropar igen för mig, jag tror Frasse kommer dumpa mig! Och så kommer jag in på kontoret nästa dag och pratar med en av producenterna. Och han kommer fram till mig, har du hört om Jenny och Frasse? Mm. Jag bara, jag vet! Så här, han bara, visst är det roligt? Och jag bara, va? Ja, jag bara, vadå? Liksom, han bara, ja men det är skitkul! Frasse berättade det nu för oss så Jenny vet inte om det. Jag bara, vänta, vad är det hon inte vet om? Han bara, nej men Frasse ska fria! Oh my god! Eller? Sen var det kul också när jag gjorde, att ni var med och gjorde läpparna. Alltså jag höll på att spy när jag såg det materialet. Ja men jag förstår det. Alltså den är bara... Oh my... Blå upp. Men gud den är hård! Jag vet, det är för att det är fyllning i. Vad tycker Frasse om det här? Inget bra. Nej okej, det förstår jag. De är stenhårda. Jag vet. Vi avslutar det här nu. Hejsan allihopa. Nu är det så att när vi spelade in det sista avsnittet av Förlåt och eftersnack så fick vi lite problem. Det är nämligen så att en liten del av avsnittet försvann. Därför berättar jag för er nu att vi kommer att ta en paus i Flator eftersnack. Och vi är tillbaka igen i augusti med ett specialavsnitt där alla tjejerna kommer att vara med i ett specialavsnitt. Där vi tar in två stycken grymma programledare. Så nu vill vi att under hela sommaren ska ni skicka in era frågor till vilken tjej ni vill. Vi kommer dessutom ha med några från produktionsteamet som kommer svara på era frågor kring produktionen. Så skicka era frågor till våran AskFM som heter AskFM /flatoreftersnack. Adressen finns nedanför klippet. Ha en skön sommar. Puss på er.